Yeah, can't remember to forget you med Shakira och Rihanna i morgonpasset i Petre. Det är trion som sitter här idag, det är Jörgen och Hanna. Hej! Hej! Men nu har vi... Det är din mix som ska upp också. Hej Jörgen! Hej, hej! Välkommen in i denna timme också. Tack. Det är med lite bara vi har fått in morgonens gäst. Jag ska dra ner den här... mattan, den är borta nu. Så. Och vi har din morgons gäst har jag sagt ut ett par, tre gånger som är Tove Lindgren. Och hon är jurist. Ge en stor varm applåd till henne. Varmt. Tack så mycket. Tack. Förlåt, jag påade dig så som att du skulle komma ut på någon scen. Mm. Men du sitter i den här. Vi ska ju prata om samtycke. Då de senaste månaderna så har det ju varit en rätt hetsig debatt om vi ska ha en samtyckeslag vid sex eller inte. Då är det ett par uppmärksammade våldtäktsdomar och demonstrationer mot dessa domar som har gjort att missnöjda röster har höjts. Mm. Tänkte bara, ska vi börja med att fråga bara, vad är en våldtäkt i juridisk mening? I juridisk mening, för det första, tack så mycket för att jag har fått komma hit. Ja, varsågod. Tack. I juridisk mening så är en våldtäkt att man genom våld eller hot tilltvingar sig sex. Och det kan också vara att man genomför ett samlag med någon som befinner sig i det som kallas en särskilt utsatt situation. Mm-hmm. Vad innebär det då? En särskilt utsatt situation. Ja. Det är en ny lagstiftning faktiskt. Den trädde i kraft här den 1 juli 2013. Så att, det har liksom inte kommit jättemycket domar där, men... Det kan vara till exempel att man är väldigt, väldigt full så man inte vet vad man gör, eller att man... det begreppet som var innan, det skulle vara att man befann sig i ett hjälplöst tillstånd. Just det. Och vad är ändringen då? Ändringen är man har velat utvidga det straffbara området, som det heter. Så det ska vara fler gärningar som är våldtäkt. Men vadå, om den är en utsatt situation? Mm. Nej, eller vad du kallar hjälplös? Särskilt utsatt situation. Särskilt utsatt. Ja. Mm. Och... Men betyder det, alltså, till exempel om du... Jag vet inte, om man nu... Behöver du säga ja eller nej? Spelar det någon roll? Eller behöver det bara vara i en särskilt utsatt situation? Nej, du behöver bara vara så att säga i en särskilt utsatt situation. Du behöver inte uttalat vart emot det? Nej. Tidigare då? Precis. Utan det här kan vara till exempel... Och det var syftet med att ändra benämningen, det har varit att till exempel fånga upp sådana här fall att någon blir helt paralyserad inför liksom ett angrepp. Mm. Då ska det ändå ta till hänsyn vara, till. Ja, det ska ändå vara en våldtäkt så att säga. Mm. Vad är det som gör sexualbrott så svårt då? Alltså förutom förstås att det är ett helt fruktansvärt brott, det är förmodligen en av de värsta grejerna man kan vara med om, så är det som i rent så juridisk mening gör det svårt, det är att det ofta saknas bra bevisning. Mm. Det finns väldigt sällan några vittnen, och i många fall så har man att ord står mot ord. Alltså två olika utsagor, någon som säger sig ha blivit utsatt för en våldtäkt och en annan person som säger nej, men så där upplevde jag det inte alls. All right. Det är det som ofta gör det svårt i domstolar, och jag tror att en stor del av det missnöjet och liksom de här protesterna som har varit senaste året, får man väl egentligen säga, är väl liksom ett utlopp av att det aldrig blir några fällningar i domstol. Men då är det alltså det som har vad är det jag säger för något? Jag kommer inte på vad jag ska säga. Nej, men då är det ju jag kommer inte på vad jag ska säga. Säg det, rädda mig Hanna. Ja, nej, men ta det lugnt. Ja, det. Kan vi prata om något fall som har varit nu det senaste året som har liksom väckt mycket uppmärksamhet, där det inte har blivit fällande dom, när folk har blivit jävligt förbannade på? Ja, alltså det senaste egentligen som jag läste om, som är nu från 2014, det var ju Lunds tingsrätt där det var en kille som friade, där liksom, så i media som det har stått var så här, hon sa nej, tingsrätt den friade ändå. Mm. Det är väl ett av dem som har varit uppmärksammat. Kunde man bevisa att de sa nej? Eller det var fortfarande ett ord mot ord fall då? Eller? Precis. Det här var speciellt på det sättet att det var som vi jurister ser ostridigt i målet att hon hade sagt nej. Mm-hmm. Killen sa också så här, ja hon sa nej. Ah, ja, okej. Okay. De var överens om det, och då behöver man typiskt sett inte bevisa det ytterligare, utan då är de överens. Det som de däremot inte var överens om, det var huruvida det här hade varit ett så kallat liksom dominanssex eller inte. Mm. Han sa att, ja hon sa nej, men jag uppfattade det som en del av liksom det sexuella. Alltså,
den sexuella akten som vi hade liksom samtycke kring. Det är väl det som gör det lite kladdigare, krångligare, man ska säga, än till exempel ett stöldmål. För det är så tydligt då att det är inte en lek om jag tar din cykel. Liksom. Men just att sex på något sätt, alltså det är en rörigare zon och gå in och peta juridiskt. Liksom. Är det det som gör att det så sällan blir vettiga domar i de här fallen? Ja, alltså det är en rörigare zon. Jag tror också, här kommer vi in på liksom, dels för att ett brott ska vara begånget, oavsett om det är stöld eller sex, så krävs det att vissa objektiva rekvisit, som vi säger, som kriterier ska vara uppfyllda. Mm. Förutom att kriterier ska vara uppfyllda, så måste det också vara så att man har haft det som kallas uppsåt. Mm. Uppsåt är typ att man har gjort med meningen, ja, mm. eller i alla fall man ska varit medveten om vad det är man har gjort, kan man säga. Mm. Men då är det är ju det här som är så himla svårt, för då kan man ju alltid liksom hänvisa, men gud, jag trodde vi körde dominans. Mm. Ja, alltså, ja. Då kan man ju alltid använda det som en ursäkt. Att jag fattade inte, alltså så här, att man kan spela dum och liksom komma undan på det sättet. Ja, alltså det, och där är det ju, det är det som gör de här målen svåra. Mm. Att det man har, om man har bara två liksom historier som står mot varandra, då är det som domstolen ska göra, det är att man ska se om åklagaren har bevisat gärningspåståendet. Det vill säga att vi har liksom som grundläggande princip att alla människor går runt och är oskyldiga tills någon har bevisat motsatsen. Mm. Det är det här som är liksom den tunga grundläggande principen i straffrätten. Mm. Så att då om liksom staten genom åklagaren kommer att säga, nej men Hanna, du har gjort dig skyldig till den här stölden till exempel. Mm. Då ska du kunna utgå ifrån att du kommer inte dömas för den här stölden förrän åklagaren har bevisat dels att du har tagit de här grejerna och att du inte har gjort det helt av misstag. Mm. Du kanske har varit i en butik och sen har trillat ner i din väska och säger, nej men gud, det här var ju inte meningen. Mm. Då ska du inte dömas för stöld. Kan man inte göra undantag med vissa lagområden? Eller det kanske inte hjälper någonting överhuvudtaget då? Jo, alltså det är klart. Oavsett att om man skriver in samtycke så kommer det inte gå att bevisa det ändå sen, eller? Nej, och det är det som motståndarna till att föra in ett samtyckesrekvisit säger. De säger så här, ja, det kommer inte vara lättare för åklagaren att bevisa att det inte har funnits samtycke än att det är för åklagaren att bevisa att det har förekommit tvång. Så diskussionen om samtycke, det handlar om att föra in ännu ett av de här kriterierna som man liksom ska bevisa uppfyllts under gärningstillfället då. Just det. Okej. Okay. Men däremot, sen finns det ju argument i för sig ändå för att man skulle föra in ett sånt här samtyckesrekvisit. Till exempel att det här är väl en rätt trevlig norm. Det är väl en rätt trevlig norm att det ska stå samtycke i våldtäktslagstiftningen. Ja. Mm. Och det kan ju vara skäl i sig kanske. Mm. Ja, vi ska prata mer med dig efter låten, och har ni några frågor så kan ni skicka in det på 72250. Vi kan skriva P3 mellanslag och sen så frågan. Så hörs snart.
ska bränna till spring med Timbuktu. Ja. Morgonpasset P3. Vi sitter och pratar med Tove Lindgren som är jurist och vi pratar om dagens ämne är samtycke. Och vi har pratat om de här uppmärksammat våldtäktsfall och hur lagen då borde, hur den är och hur vi själva tycker att den borde vara. Och för att när de här uppmärksammade våldtäktsfallen då blev allmänna, då är det ju ofta att allmänheten får en uppfattning, tycker någonting och är kritisk emot lagen då. Mm. Men då undrar jag då, finns det någon allmän kritik inom just juristvärlden liksom rörande nuvarande lagstiftning? Eller är det bara allmänheten som inte riktigt hänger med? Som inte begriper vad det är vi håller på med. Nej. Ja, eftersom det är juridiken då, det är inte så lätt för gemene man. Jag tror att det när allmänheten upprörs på det här sättet så är det ju också, det kommer ju ofta inte ifrån att hela allmänheten har suttit sig och läst våldtäktsdomar. Nej. Utan det är ju media som porträtterar det här på ett visst sätt. Mm. Och så som media brukar lägga upp det är att man tar ett citat från den våldtäktsutsatta människan, ett citat från den personen, och sen står det tingsrätten friade. Och jag tror att man ofta missar den här delen, att det tingsrätten har liksom, eller domstolarna, alla domstolar har att ta ställning till, det är ju om åtalet är styrkt, och det ska ju vara styrkt, som alla vet som har sett lite amerikanska serier, beyond reasonable doubt. Det ska vara bortom rimligt tvivel. Det krävs fett mycket liksom, för att det ska vara det. Men däremot inom juristkåren så är det ju inte heller så att alla säger så här, ja, nej, men människor fattar inte vad de pratar om. Det finns även röster inom juristkåren som säger att det skulle vara bra med en samtyckeslagstiftning. Men det finns ju vissa fall där man då som läsare, jag förstår absolut vad du menar med liksom hur det framställs, men då man är så här, men alltså vem alltså, det bara känns så jävla självklart så här, vem skulle vilja bli utsatt för det här? Och då blir man jävligt upprörd när det bara, nej, ja, men det bara Jörgen, när händelsen beskrivs så tycker man det verkar självklart att det är ett övergrepp. Precis. Men alltså att just den där juridiska biten, för det är ju också en väldigt, det är ju på något sätt en, det är ju, jag blir jag trygg med liksom att det ska bevisas bortom rimligt tvivel, alltså man själv skulle hamna i någonting någon gång. Men hur skulle det här samtyckesrekvisit, det kan vi säga. Hur skulle det se ut liksom? Hur har man tänkt att det skulle liksom utformas rätt konkret om det nu skulle bli en lagändring? Alltså jag ska säga, det vet inte jag exakt, och det diskuterar man väl och debatterar liksom fortfarande. Det viktiga det är ju att det inte skulle kunna röra sig om någon sån här omvänd bevisbörda. Så den här oskuldspresumtionen som vi pratar om, den värderar vi väldigt högt. Oskuldspresumtionen? Oskuldspresumtionen, det innebär att vi presumerar att människor är oskyldiga tills motsatsen är bevisad. Så det är väl lite oklart hur det skulle se ut. Har du någon tanke på hur du skulle kunna vilja att det såg ut? Jag skulle slänga ihop det. Mm. Nej, men alltså, jag ska säga, jag är ingen expert så på varken straffrätt eller lagstiftning, alltså hur man gör. Men om man skulle föra in liksom en lag som säger att ja, den som genomför ett samlag med någon utan att ha samtycke, den döms för våldtäkt. Då är det en del som säger då att problemet med det här är att det kommer se precis likadant ut. Åklagaren kommer behöva bevisa att det inte fanns samtycke, och då är vi tillbaka på ruta ett. Okej, men finns det någon referens då som man kan referera till? Finns det andra länder som har samtyckeslagar, och hur är det där då? Det finns andra länder som har det. Vårt grannland Norge till exempel, och Storbritannien har också samtyckeslagstiftning. Och funkar det där då? Nej, men erfarenheterna därifrån är också att man inte får, vad jag förstått, fler fällande domar. Däremot har jag hört att från Storbritannien till exempel så är det vissa som påstår att antalet övergrepp har minskat. Och vad menar man då med ett övergrepp? Ja, alltså då menar man att jag kan inte svara alltså på det på raka. Alltså skillnaden mellan våldtäkt och ett övergrepp, ett sexuellt övergrepp och en alltså vad är skillnaden där? Alltså en våldtäkt är om det är bevisat i domstolen, om man har dömt någon. Ett övergrepp kan ju vara... Okej, men det är bara alltså, det är inte juridiskt liksom. Ja, så kan man väl säga. Alltså,
Och om det är så att antalet övergrepp skulle minska om vi inför en sån här samtyckeslagstiftning, då är ju det, tycker jag, ett gott skäl. Och där brukar man prata om att det ibland kan vara så att lagar har... Man skulle, även om det inte skulle vara så att antalet fällande domar skulle öka om vi tog in ett sånt här samtyckesrekvisit, så skulle det kunna bli så att det är rätt sympatiskt att samhället skickar ut en signal om att nej, men det är samtycke som är en norm. Avskräckande syfte till. Ja, fast snarare tvärtom. Mer än avskräckande syfte så skulle det vara att samhället skickar ut en norm om hur det ska fungera. Vi ska ha samtycke. Sen kanske det är lika svårt att bevisa sig i samhället. Och det, i domstolarna kanske det fortfarande blir svårt. Men att liksom, samhället är tydligt i vad det är för norm som ska gälla. Men vad sa du då, att i England eller Storbritannien då, så har de sexuella övergreppen minskat efter den lagstiftningen? Jag kan inte säga det helt säkert, men jag vet att det finns människor som har sagt det. Okej, okay. Men det i sig låter ju som en bra grej. Liksom. Ja, om det är det, och det vill vi ju förstås åt. Men man ska nog vara medveten om från mitt sådär juridiska håll att det är möjligt att det inte skulle bli så att antalet fällande domar skulle öka. Men säkert lite grann. Och men hur kan man argumentera emot det då? Om det ändå inte påverkar de fällande domarna, men ändå påverkar några som kanske tar sig i kragen och inte utför någonting. Ja, som nej, men, egentligen absolut. Kan göra. Ja, men det, så vad är argumenten emot att man inför det i lagen? Det finns väl egentligen ett par argument mot. Det första skulle vara då att om man tänker sig att man inför samtyckesrekvisitet och att man vill ha fler fällande domar, då kommer människor bli ännu mer besvikna än vad de är idag på domstolarna om ett par år när det visar sig att det inte har hänt något i antalet fällande domar. Det andra argumentet som vi har hört bland annat från advokatsamfundets det är att det skulle bli ett ökat fokus på brottsoffret. Alltså det är det här som vi har försökt komma ifrån de senaste åren, att man frågar ja, men hur kort kjol hade du, vad hade du egentligen på dig och hur dansade du och sådär. Att om en tilltalad säger så här, men jag hade samtycke, så kommer försvarsadvokaten eller liksom gå på målsägaren mer och fråga så här, aha, men gjorde du inte så här, kan inte det ändå tolkas som ett samtycke? Det finns tolkningar i samtycket. Det är inte så här ett kontrakt, ett skrivet kontrakt med bådes underskrift där det står ja med stora tryckbokstäver. Just det. Det är ju blir svårt att definiera också vad är samtycke. Är det en dans liksom? Och visst, det kommer ju vara en ordning. Ja. Hur ska man utforma, hur ska ett sånt här samtycke se ut? Men ifall man ser liksom allmänt så är det så, nej, för att vi ska liksom ingå avtal med varandra så behöver vi inte skriva under, alltså, det behöver inte vara någonting skriftligt eller sådär, utan det kan lika gärna vara att man, är man överens om att man ska ha sex, då finns det ju samtycke. Men då är det fortfarande ord mot ord, det var helt okej för oss alla. Ja, vi fortsätter att prata med Tove efter nyheterna. Ni kan lägga er i den här diskussionen och fråga direkt till Tove nu när hon är kvar en halvtimme till här. Och det kan ni göra på 72250 P3 mellanslag. Gosk, eller blandad kör är det. Ja. Mixed. Bra. Alternativt till mail då. Det är p3morgonpasset@sverigesradio.se. Tack.
Hädanefter med Veronica Maggio. Och nu är det Isabelle i morgonpass. Eller det är Petri Nyheter, så heter det. Eller hur, så heter Isabelle? Det. Det är här jag ska berätta om nyheter. Och det ska bland annat om hundar som ett nytt sätt för att stötta förföljda personer. Men först ska det handla om oron för mänskliga rättigheter i Egypten. Petri. Politiker har fått reseförbud, professorer har tvingats fly, aktivister sitter i fängelse och nu berättar fler och fler om tortyr. För det blir allt sämre i Egypten enligt människorättsaktivister. En fattig kvinna går upp i talarstolen och vittnar under ett möte på Journalistförbundet i Kairo. Min son såg död ut när jag besökte honom i fängelset, säger hon. Och de hade varnat honom att inte söka upp någon läkare. I publiken ser jag andra kvinnor som gråter. Och så stämmer alla upp i talkören. Revolutionärer är inte brottslingar. Det här är egentligen en presskonferens med anhöriga till politiska fångar. The best estimate that we have are something over 20,000. Laila Swaif, som själv är en känd politisk aktivist, bekräftar det många människorättsorganisationer säger, att antalet politiska fångar i Egypten idag kan vara så högt som 20 000 personer. Cecilia Udén, Kairo. Han testamenterar bort pengar och sin bil genom att smsa dem han ville skulle ärva honom. Men han borde använt papper och penna istället. Högsta domstolen har nämligen bestämt sig för att inte ta upp det här fallet, vilket gör att hovrättens dom står fast. Sms som testamente är ogiltigt. De lockar med exklusiva presenter för att du ska köpa en andelsboende i ett hotell utomlands. Och klagomålen från svenskar som känns sig tvingade att skriva på de här avtalen, de har ökat dramatiskt de senaste månaderna. Ibland har det varit omöjligt att få tillbaka de tiotusentals kronor som man har betalat. Så här lät det på en strand på Gran Canaria. För att garantera att det här ska gå i konkurs och att folk inte ska förlora pengarna de investerar, så är det de har en garanti med finska staten som är investerat i Holiday Club för att kunna garantera att pengarna som är i Holiday Club inte kommer att försvinna. Ja, just så här lockar säljaren med att allt är safe och att du kan få tillbaka dina investerade pengar. Men det här stämmer inte alltid. Och organisationen Konsument Europa säger att det är olagligt. Man får inte locka konsumenterna och ha som marknadsför att sälja det här som ett investeringsobjekt. Och det skriver man in i lagen. Reporter Daniel Klar. Nicki Minaj krävs på 200 miljoner kronor. Det är hennes tidigare frisör som stämmer henne, det här rapporterar BBC. Nicki Minajs frisyrer är ofta ganska färgstarka peruker som har blivit uppmärksammade. Hennes tidigare frisör menar att de båda snackat om att lansera en perukkollektion tillsammans. Men när Nicki Minaj började sälja peruker på egen hand blev han förbannad och menar att rapparen stulit hans design. Nu vill frisören ha 200 miljoner kronor av stjärnan. Hotade och förföljda personer i Örebro ska nu få låna en hund. Det är polisen som ville se om det hjälper om de utsatta får utbildade hundar vid sin sida. Än så länge är det två specialutbildade hundar som nu bor hos två olika kvinnor. Våld, hot, trakasserier, ekonomisk korruption eller vänskapskorruption. Ja, den organiserade brottsligheten i Sverige är bra på att påverka myndigheter och medier, det här säger Säpo. Främst är det folk inom polisen och domstolen som påverkas. Och det handlar om över 300 fall under drygt 2 års tid. Men eftersom tystnad är brottslingarnas mål kan mörkertalet vara stort enligt Säpo. Det får avsluta P3 Nyheter med mig, Isabelle Höjman. Producent, det är eminenta Daniel Klar. Tack Isabelle, hörs sen. Morgonpasset i P3.